Varmt välkomna till det här webbinariet Vem formar framtiden? Som vi på UU Innovation sänder från Humanistiska teatern här på Uppsala universitet. Idag den 8 mars som också är den internationella kvinnodagen. Jag hoppas att ljud och bild och teknik funkar som det ska. Är det någonting som inte fungerar, är ljudet konstigt eller så, så meddela oss via chatten. Det här webbinariet kommer spelas in och göra tillgängligt senare och då även med engelsk text. Så att icke-svenskspråkiga har möjlighet att ta del av det. Och ni har möjlighet att ställa frågor under hela seminariet. Och då kan ni använda den här Q&A-funktionen i Zoom. Ni har även möjlighet att chatta med varandra och oss om ni vill. Vi på UU Innovation, vi har ett uppdrag att stötta Uppsala universitets studenter, forskare och andra anställda och ta hand om och utveckla de nyskapande lösningar som uppkommer vid lärosätet. Och för att vi ska få så bra och relevanta lösningar som möjligt på framtidens behov, då behöver alla forskare och studenter inom alla discipliner bidra med sina olika perspektiv. Inkluderande innovation som är temat för det här seminariet, det innebär att utmana normer för att kunna skapa nya idéer och lösningar. Och med ett inkluderande synsätt i innovationsprocessen så kommer de här lösningarna som tar form vara bättre anpassade för olika målgruppers behov. Vårt syfte med den här eftermiddagen är att väcka frågan kring vilka som vi låter forma framtidens lösningar och vilka är framtidens innovatörer. Och vi kommer inleda den här eftermiddagen med en föreläsning från Malin Lindberg och sen kommer den följas av en paneldiskussion härifrån Humanistiska teatern. Så för att vi ska börja det här och kunna lära oss mer om det här spännande och viktiga ämnet så har vi bjudit in professor Malin Lindberg från Luleå Tekniska Universitet. Malin är professor i genus och teknik och forskar om hur innovationer och organisationer kan utvecklas på ett inkluderande sätt. Så varmt välkommen Malin och över till dig. Tack så mycket. Jättekul att vara här. Jag har kollat på vilka som har loggat in så jag ser väldigt många spännande namn. Och jag kommer att ge er ett litet ramverk för det här med inkluderande innovation, både med teoretiska perspektiv med många praktiska exempel. Så jag hoppas att alla ni kan på något sätt relatera till det jag ska berätta. Jag ska dela min skärm här så ni ser. Jag vill uppmuntra er att har ni frågor som ni vill ställa just till mig, skriv dem i det som kallas för Q&A i menyn. Alltså frågor och svar, så tar arrangörerna och samlar ihop dem till slutet. Men jag vill även uppmuntra att använda chatten ifall det är något ni vill diskutera eller aspekter ni vill lyfta fram under tiden. För det kan ju vara bra att ha en tankeström som pågår parallellt. Så då kan ni skriva i chatten och se till att ni skriver då till everyone och inte bara till arrangörerna. Och med det sagt så kan jag förklara lite grann underrubriken här som jag tänkte prata om, med strukturer, symboler, relationer, identiteter och allt annat. För jag har ju forskat länge nu om inkluderad innovation och jag ska förklara lite grann vad det betyder, att hur man kan involvera fler perspektiv, fler människor och kompetenser i utvecklingen av nya varor, tjänster, lösningar. Tillvarata olika forskare och forskningsdiscipliner, forskningskunskaper i det. Och att det handlar mycket om olika aspekter, så allt då som nämns i underrubriker från strukturer till identiteter med det. Så det kommer jag att gå igenom. Och som nämndes i början är jag till vardags professor i genusteknik vid Luleå Tekniska Universitet. Så det är jättekul att få gästspel här i Uppsala, även om jag inte får sitta de här mysiga fåtöljerna som vi såg på första bilden. Men om vi startar i tomteblosset här och temat för hela den här sessionen med vem formar framtiden, så har ju det att göra med att vems behov, vems kompetenser, vems drivkrafter är som ligger till grund för att utveckla nya lösningar som faktiskt förverkligas och kommer till nytta i samhället.
Och vi har ju sett, det finns en hel del forskning och erfarenheter som visar att det finns ojämlika villkor i det här, beroende på kön, ursprung, utbildning, vilket forskningsområde man befinner sig i till exempel. Så både innanför och utanför akademin finns det olika hinder. Med det sagt betyder det inte att det nödvändigtvis är enkelt att innovera och förverkliga sin innovation bara för att man tillhör normen. Så ser det ju sällan ut, men att det finns olika sorters barriärer och möjligheter. Konsekvenserna av det här är ju att vissa lösningar som skulle behövas i samhället utvecklas inte, för att de idéerna eller de drivkrafterna eller de innovatörerna inte får det utrymme eller resurser att förverkliga det här. Det kan också få konsekvenser att de lösningar som utvecklas faktiskt inte fungerar för alla eller för vissa grupper. Att man märker att vissa personer, till exempel med viss funktionsnedsättning, eller att det riktar sig till det klassiska är ju det här med krockkuddar i bilar, eller crash test dummies i bilar, liksom, att det är utformat utifrån ganska storvuxna personer som då passar ännu mindre för kvinnor, men även inte för vissa män som är lite mer småvuxna. Och en tredje dimension är att nya lösningar blir mindre socialt hållbara. Att de nya verksamheter, nya tjänster, nya produkter som utvecklas faktiskt inte har den sociala hållbarhet, och inte kanske heller den miljömässiga eller ekonomiska hållbarhet som behövs för att skapa ett hållbart samhälle. Och redan nu, om det dyker upp tankar, skriv det i chatten. Är det direkta frågor, skriv dem i Q&A. Det är lätt att man bara lutar sig tillbaka och lyssnar, och det får man också göra. Men om det börjar rulla i era huvuden får ni gärna skriva. För det är också spännande för mig att ta del av vad ni tänker när ni hör det här. Vi hoppar direkt in på ett praktiskt exempel. Det heter Her City, som är utvecklat samarbete mellan FNs Habitat och Global utmaningen, Ideell Tankes Media i Sverige, som handlar om att stadsutveckling ofta har verkligen utgått från professionella, en viss typ av utbildade personers perspektiv. Det finns ju allt från arkitekter till stadsplanerare och liknande, men många med väldigt teknisk bakgrund, så att de som faktiskt ska leva och verka på de platserna inte alltid representerade. Så att via Her City så involverar man då unga kvinnor i stadsutvecklingsprocesser. I Sverige har det drivits en process som heter Urban Girls Movement till exempel, där man har byggt om ett torg i Fittja tillsammans med unga kvinnor som lever och verkar i det området, och även involverat arkitekter och forskare och kommunalt ansvariga och liknande i den processen. Så på Her City kan man läsa mer om fler sådana exempel, och de har även tagit fram en handbok eller en guide hur man kan jobba med det här. Så det kommer att komma en del länkar till olika tips. Det är inte så klickbart när man ser i den här varianten, men den kanske kommer att tillgängliggöra den här presentationen för de anmälda deltagarna sen. Det kanske Hillevi eller någon kan skriva i chatten hur det är planerat med det. Men om vi går tillbaka till själva synen på innovation, hur den har förändrats genom tid och rum, så kan man ju säga att den traditionella förståelsen av innovation som har rått de senaste decennierna har ju ofta handlat om det här, att det kopplas till teknisk utveckling och industri. Att man tänker sig en fysisk teknisk produkt som gör kommersiell nytta i hela världen, att det är liksom definitionen av innovation. Men det är en ganska, vad ska jag säga, den har en ganska kort historia egentligen, den förståelsen. Det var från 50-talet och framåt som man började förknippa innovation med just den typen av förnyelse och nytänkande. Och nu på senare år har väl många av er märkt att det har börjat förskjutas åt det här hållet, att man pratar om innovation mer och mer i termer av hur ska vi möta komplexa samhällsutmaningar såsom ohälsa, arbetslöshet, fattigdom, segregation. Det vill säga sådana utmaningar som är så stora och komplexa att de inte har en enkel lösning. Och då behöver vi verkligen innovation för att möta det. Både teknisk innovation, social innovation, organisatorisk innovation med mera, med mera. Så i, vad ska jag säga, det nya synsättet på innovation inkluderas både tekniska och sociala och andra aspekter.
Men det är ju inte så att ordet innovation eller användningen av det uppfanns på 50-talet, utan det har en betydligt längre historia som en kanadensisk forskare som heter Benoît Godin har studerat i sin forskning, som ni ser lite referenser till läggs ner. Och han visar ju att redan på 1500-talet så började man ju prata om innovation i kyrkliga sammanhang och religiösa sammanhang, att de som ställde sig upp och sattes upp mot kyrkans ordning var innovatörer. Och det var ju inte alltid så önskvärt, så att säga. Alltså det var ju inte dagens association till att innovatörer ofta är någonting bra, liksom. Även om vi har det här med galna uppfinnare också, där vi lite vid sidan av, så var det inte riktigt så där i början. Och sen på 1700-talet började man använda ordet innovation och innovatörer för att beskriva folkliga revolutioner. Och det var ju också det att sätta sig upp mot samhällets etablerade ordning. Så att vissa tyckte det var jättebra att vara innovatör, medan andra inte alls var så välkomnande till det. Och sen på 1800-talet framåt så var det mycket sociala reformer. Jag tänker bland annat välfärdsstatens uppbyggnad och så, som det man pratade om i termer av innovation. Så att begreppet innovation i sig har ju inte varit kopplat till bara teknik och industri, utan mycket mer till sociala rörelser och utveckling. Och bra, ni har kommit igång lite grann i chatten, så fortsätt med det. Och den här bilden brukar också väcka en del tankar. Och liksom, särskilt, några av er kanske har hört från mig förut, så ni har säkert kanske sett den här och är lite less på den. Men arrangörerna ville gärna att jag skulle ta upp den här igen, för att det ger ändå en ram till så att man förstår att det är inte så att det är så jätterevolutionärt att prata om innovation i sociala termer till exempel, utan att det har egentligen en väldigt lång historia. Ännu ett praktiskt exempel, BeChange, som jag själv har forskat om, som har utvecklat ett nytänkande, vad så kallar för program, där enskilda människor kan få guidning, mental coaching och kunskaper för att skapa då gröna, inspirerande och långsiktiga livsstilsförändringar. Att man vänder på steken, att det ska ses som en belastning och en skam att inte kunna leva hållbart, utan att hur kan jag i mitt liv, utifrån hur jag lever, anpassa till exempel hur man äter, hur man transporterar sig, på sätt som fungerar i mitt liv, så att det blir liksom en positiv återkoppling kring det här. Och de har även digitaliserat det här programmet och genomfört det i olika kommuner och på andra ställen i Sverige. Så de är verkligen ett exempel på en sån här innovation som möter samhällsutmaning med klimatförändringar och även kanske psykisk och mental ohälsa, att man mår dåligt av att inte kunna leva hållbart, eller man har dåligt klimat som äter sig. Och en lite klassisk reaktion kom då från Robert Aschberg i Expressen, som hade fått nys om det här med BeChange och mental coaching och liknande. Att här var ett citat från honom, att ja, men nu verkar det jävligt flummigt, liksom. Att det kan vara så ovant att tänka nytt ur ett socialt och mer samhälleligt och hållbarhetsperspektiv, att det verkar liksom så oseriöst kontra då kanske då en fysisk teknisk produkt, liksom, som är så konkret att det här behöver, trots att det ena kan vara minst lika värdefullt för samhället som det andra. Och det här är ju lite draget till sin spets, och det här var verkligen en krönika han skrev också, så det är ju gjort för att ska vara lite provocerande. Men jag tycker ändå att det förtydligar någon sorts attityd som finns kring det här med att man ska innovera på ett socialt hållbart sätt. Och i min forskning så har jag som försökt dela upp det här för att man ska kunna förstå, men vad är det som är innovativt? För att då blir det lätt det här att det måste vara någonting tekniskt och fysiskt och gärna globalt, för att man ens ska liksom acceptera att det kan kallas för innovation, att man blir nästan lite för ödmjukad i förhållande till begreppet. Så att många av de processer som jag studerar, som handlar om liksom BeChange eller andra som försöker förnya mer kanske människors beteenden, attityder och liknande, för att det ska vara lättare att förstå vad det är som är innovativt i det, så kan man dela upp det i de här olika aspekterna, alltså, som ni ser till höger. Att det lättaste är ju vadet, alltså själva innehållet och formen nytänkande. Är det en ny verksamhet, är det en ny mötesplats, är det en ny tjänst? Ja, men där har vi då BeChange som exempel. Uppenbarligen är det en ny verksamhet, och till och med de har en app eller en digital variant också. Och det är ofta det man förknippar med innovation, det är ju själva produkten som utvecklas. Men det är ju verkligen inte allt vad förnyelse och innovation handlar om, utan man måste även fråga sig, var är det här nytt?
För det behöver inte vara någonting som är nytt i hela världen för att vara nytänkande, utan det kan ju vara lika värdefullt att det är nytt i sitt aktuella sammanhang. Är det nytt för det här verksamhetsområdet? Är det nytt för målgruppen? Är det nytt för den här platsen på ett sätt som skapar nya mervärden? Man kan ställa sig frågan, vem är själva processen nytänkande? Alltså hur man involverar målgruppen i utvecklingen av den här lösningen. Eller hur man samarbetar mellan olika samhällsaktörer för att förverkliga den här lösningen. Vilket ofta behövs när det handlar om komplexa samhällsutmaningar som inte kan lösas av en enskild aktör. Eller att det räcker med en genial uppfinnare, utan att här måste många olika aktörer gå samman för att hitta en fungerande lösning. Och sen varför? Är det själva motivet och visionen som är nytänkande i den här innovationen? Till exempel att möta ouppfyllda behov och förbättrade livsvillkor hos en viss grupp. Där har vi ju det här Her City till exempel, att unga kvinnor faktiskt involveras i utformningen av de städer där de ska bo och trivas och verka. Så det kan vara lite enklare att dela upp det i de här aspekterna för att liksom, lite ta isär vad det är vi pratar om när vi pratar om innovation. Att det är inte bara någonting som har gjort succé i hela världen, utan att det kan vara olika aspekter. Och alla innovationer behöver ju inte vara innovativa i alla de här aspekterna, utan snarare att man kan se vad det är som är innovativt och framförallt vad som behöver vara innovativt för att skapa ett mervärde i samhället. Så här får ni också gärna skriva i chatten. Vad ni tänker, är det här hjälpsamt eller blir det bara ännu mer komplicerat? Kan vi inte bara nöja oss med det här ordet innovation? Punkt. Liksom. Fattar väl alla vad det betyder? Jag och flera kollegor har ju på olika sätt utforskat innovation ur en bredare bemärkelse. För jag som innovationsforskare såg ju att det är ju väldigt mycket forskning och väldigt mycket exempel på teknisk innovation och natur och innovation som bara bygger på naturvetenskap och teknik, som inte tar med humaniora, samhällsvetenskap, som inte har så att säga samhällsförbättrande drivkrafter. Så här har jag tagit fram tre exempel på olika publikationer. Längst till vänster ser ni en antologi som jag skriver tillsammans med Cecilia Nahnfeldt, som är forskare vid Centrum för, nu ska vi se, religionsvetenskapliga studier vid Uppsala universitet, som handlade just om, ja, men hur kan man se på innovation som baseras på humaniora och humanistisk och samhällsvetenskaplig forskning. Så det, den kom ut nu för snart 10 år sedan faktiskt, men den är fortfarande dessvärre rätt aktuell, eftersom många av oss som är med här idag vet hur svårt det är att både om man till exempel jobbar på ett innovationskontor att nå ut till humsamforskare, men också för humsamforskare att känna att de får gehör för hur kan min forskning bidra till eller konkret nytta i samhället på olika sätt. I mitten så ser ni en kunskapsöversikt som jag skapade för Formas, som är ett forskningsråd för hållbar utveckling. De ville få en liten överblick om vad handlar det här med inkluderande forskning och innovation om. För både inom forskningen och även innovationsutveckling har det ju varit en inkluderingstrend de senaste åren, att man ska ta med olika perspektiv och ifrågasätta liksom att vem är det vi forskar för, så att säga, vem ska dra nytta av det här. Så den översikten kan jag också tipsa om att läsa för er som är intresserade. Sen ska jag säga också det allra färskaste är det ni ser längst till höger. Det är en forskningsantologi om social innovation för hållbar utveckling som utkommer nu i dagarna. Den finns att beställa på studentlitteratur såg jag, men ännu inte på Adlibris och Bokus. Vi har lanseringsevent för den nästa vecka. Jag kan lägga in länken i chatten. Och där har då jag tillsammans med forskarkollegor över hela Sverige utforskat just det här. Men vad betyder social innovation i förhållande till hållbar utveckling i olika praktiska processer och i forskningen som bedrivs vid olika lärosäten, ofta i samverkan med olika samhällsaktörer, så att det blir verkligen praktisk forskning. Så jag ville redan här sätta en ram för att vi har tittat på det här utforskningsperspektiv, och det lägger till grund såklart för det jag berättar för er idag, men också att det finns möjlighet till fördjupad läsning för er som är intresserade av hur jobbar med inkludering utifrån ett humsamt perspektiv på ett mer övergripande plan utifrån social innovation, hållbar utveckling. Och nu tänkte jag komma in på några praktiska exempel här på innovation som bygger just på forskning ur humaniora och samhällsvetenskap, eller i alla fall i att man har kombinerat ett humsamt perspektiv med ett tekniskt
och naturvetenskapligt perspektiv. Det första är då just Cecilia Nahnfeldt som jag just nämnde, som är medförfattare, som nu är forskare på och vetenskapliga ledare på Uppsala universitet. Hon har utvecklat det som kallas för balansa. Att hon hade i sin karriär som genusforskare vid Karlstads universitet jobbat mycket med det här med hur kan man balansera arbete och privatliv på ett hållbart sätt. Alltså hur kan arbetsgivare stötta det? Och kände att nej, men för att min forskning ska skapa nytta i samhället så räcker det inte med att jag bara publicerar om det här, utan det här måste bli en konkret tjänst. Så Balansa är nu ett etablerad verksamhet som stöttar då arbetsgivare att jobba med de här frågorna. Och vi har även analyserat själva den innovationsutvecklingen, både i den här antologin som vi såg på förra bilden, men även i en separat forskningsartikel för er som är intresserade av att läsa mer. Sen har vi det här från Uppsala universitet som jag tycker också är så fantastiskt, det här Virtual Windows to the Past, alltså att man kan då med hjälp av 3D-teknik återskapa eller visualisera arkeologisk forskning, alltså hur såg det ut tidigare. Och ni hör ju, det är ju inte jag som har gjort det här, så jag tvekar lite på orden hur man ska beskriva det. Kanske finns med någon här som vet ännu mer om hur man bäst beskriver det här. Men jag tycker att det är en så intressant synergi som skapas just mellan arkeologi och IT-forskning, eller vad man ska kalla det för, kring det här med just att det blir nästan en konstnärlig forskning, skulle vi kunna säga, i mötet mellan det, när man återskapar och gestaltar historiska miljöer på det här sättet. Så det finns så där på det här som heter DC Productions, som ni ser länken längst ner. Idag i panelen ska vi ha med oss Nazar, som har tagit fram det här AI-verktyget också för att förutspå våldsdåd och även grooming och liknande via sociala medier. Att man, i hur folk uttrycker sig på sociala medier, kan det finnas tecken som man då med AI-teknik, som är en lärande teknik som lär sig steg för steg om hur man ska tolka olika saker, kan förutspå sådana både attacker och andra brott, så att säga. Så det kommer vi säkert få höra om lite mer senare. Men de här tre exemplen tyckte jag ger både en bra bild av olika forskningsdiscipliner som kan skapa synergier, men också hur man kan skapa innovationer utifrån både humaniora, samhällsvetenskap, teknik och naturvetenskap. Men också hur man kan möta olika samhällsutmaningar på det sättet. Så allt från det här med våld till obalans mellan arbete och privatliv, till exempel. Om vi då går tillbaka till de lite mer teoretiska perspektiven, så har både den forskning jag är involverad i och andra forskning som ni ser lite referenser till längst ner, bland annat Joan Acker, som är en berömd sociolog från Australien, som har delat in i hur man kan se olika mekanismer som inkluderar och exkluderar i innovationssammanhang och även i andra organisatoriska sammanhang. Och att man då måste tänka på det här med både strukturer, symboler, relationer, identiteter, produkter och processer. Så den här bilden, om ni får bilden efteråt, kanske ni kan gå tillbaka. Sen hade ju ganska mycket i den här, men jag tänker det kan vara bra att bara få en bild av hålla isär vad det handlar om. Så att det inte bara blir en enda stor klump av exkludering eller inkludering när det gäller innovationsutveckling. När det gäller då strukturer kan vi se att det handlar om representation och resursfördelning bland vilka innovatörer är som uppmärksammas, som får stöd. Vilka innovationsfrämjare finns, vilka vänder de sig till, hur är representationen av till exempel kön, bakgrund, ålder, utbildningsbakgrunder och så bland dem som jobbar som innovationsfrämjare. Men här, vilken målgrupp man vänder sig till med till exempel innovationsutveckling och nya produkter och tjänster och liknande. Vilka tänker man sig ska använda det här? Har vi ens koll på det och är vi medvetna kring det, så att säga? Vi har symboler som handlar om hur man framställer innovatörer, innovationer i text och bild. Vanligen när man pratar innovationer är det ju ofta, som vi var lite inne på en tidigare bild, det här med teknik och industri, att det blir mycket
kugghjul och skruvmejslar och kanske någon raket här och där. Och innovatören framställs ju ofta som den här ensamma manliga bergsklättraren som befinner sig där på Mount Everest, liksom högsta vägg och ska tas upp på det. Det är någonting med det här alpina som är att, men det visar att du måste vara någon sorts superhjälte för att vara innovatör. Istället för att visa på bilder att ja, men här står jag i mitt vardagsliv och tar hand om tre ungar samtidigt som jag liksom ändå uppfinner nya lösningar. Relationer handlar om bemötande och bedömning av innovatörer, men även av olika målgrupper. Att vad är det som gör att vi värderar olika innovatörer och innovationer på olika sätt? Vad har vi för kriterier? Och många av de så att säga, mallar och bedömningskriterier som används, särskilt de som jobbar med att främja innovation, är ju ofta byggda på tekniska innovationer, bygger ofta på patent, hur mycket man ska omsätta, vilken organisationsform det ska handla om, vilket gör ofta aktiebolag, att är man i delförening så är man automatiskt inte, liksom, eller strävar för en delförening så är man automatiskt då räknas inte som innovatör i det sammanhanget. Trots att annan forskning som jag bedriver visar att ideella sektorn och civilsamhället är oerhört innovativa och har utvecklat massa lösningar för att möta aktuella samhällsutmaningar, men väldigt sällan uppmärksammats i innovationssammanhang. Och så har vi det här med identiteter. Alltså vem har självbilden och självkänslan att identifiera sig som innovatör? Att faktiskt se att man bidrar till att förändra samhället på ett nytänkande sätt som förbättrar människors livsvillkor. Och där är det ofta en resa för många av dem som försöker möta en samhällsutmaning ser sig sällan som innovatörer i första hand, utan de kanske ser sig som mer aktivister eller liksom att man brinner för någonting. Och då blir det lätt att man dels missas själv, att man inte får ta del av de här stöden och liksom uppmärksamheten och resurserna som kan behövas för att verkliga det här, men att man heller inte själv identifierar sig med den, att man inte liksom hittar till de forumen och sammanhangen där man kan få stöd av andra i det här och dra lärdom av andras erfarenheter man kan förverkliga det. Så där finns ju i Sverige någonting som heter Mötesplats social innovation till exempel för de som jobbar med att möta samhällsutmaningar på nytänkande sätt, just för att skapa en community kring de som siktar på att innovera kring samhällsutmaning. Och den sista dimensionen är ju produkterna och processerna. Alltså vad är det man utvecklar så att säga? Hur utformas olika varor och tjänster utifrån olika behov och målgrupper? Vem tänker man som ska använda sig här och vad bygger det på för kunskaper och erfarenheter? Och där har vi ju det klassiska exemplet att man kan gå in i vilken leksaksbutik eller klädbutik som helst och se att det är väldigt könssegregerat till exempel. Att det är så tydligt att här är killeksakerna, här är tjejleksakerna, eller här är damkläderna, här är herrkläderna. Och att man får snea blickar om man råkar gå fel, liksom, oavsett hur de här, vad man egentligen vill leka med eller hur kläder passar på ens kropp. Så att säga. Så det är ett sätt att vara väldigt tydlig, skapa tydliga könsbarriärer i sin produktutveckling. Jag har också varit med och byggt upp en verksamhet som heter Humsamverkan. Några av er känner kanske till den, men det vi såg där var ju just att innovation och samverkan i akademin är ju väldigt fokuserat på teknik och naturvetenskap och att humaniora och samhällsvetenskap ofta handlar i skymundan och att det inte finns riktigt verktyg, kunskaper, arenor, forum för att jobba med det här. Så att på Humsamverkans hemsida finns det nu verktyg, guider, filmer, allt möjligt för att jobba mer medvetet med att stötta innovation inom humaniora och samhällsvetenskap. Från mitten ser ni här utklipp av en film. Längst till höger ser ni lite olika steg som det finns då verktyg med att jobba med. Vi har även ett särskilt verktyg som heter inkluderande finansiering för de som jobbar med att fördela medel antingen till forskning eller innovation på olika sätt, hur man kan steg för steg skapa mer inkluderande utlysningsprocesser och finansieringsprocesser. Så gå gärna in på Humsamverkans webbplats. Det är organiserat som en ideell förening så att det finns fritt tillgängligt för alla intresserade. Jag tänkte också avslutningsvis komma in på att det här med motstånd, att det är så lätt att tänka att
jämställdhet och inkludering, att alla är ju för det liksom. Vem är emot det? Det är väl klart att alla vill att alla ska vara med liksom. Men att i praktiken så upplever ju många som jobbar med det här att det finns olika hinder och motstånd. Det kan vara kollegor som ifrågasätter om man ska verkligen lägga extra tid och energi på att involvera nya grupper. Som i stadsutveckling, ska man bry sig om? Alltså det är ju ändå ganska mycket mer kostnader med att behöva gå den extra vägen, skapa resurser och tid och utrymme för att involvera unga kvinnor. Var ska vi hitta dem och hur ska vi involvera dem? Och liksom, tänk om någon kommer med jobbiga idéer, hur ska vi ha tid att implementera dem? Att det så, kan vara så mycket lättare att bara fortsätta i gamla hjulspår. Och att det behålls ju de här maktstrukturerna vad gäller vilka som får form av våra städer. Liksom. Det kan ju också vara att chefer och ledning inte tilldelar tillräckligt med resurser och mandat för att pröva nya arbetssätt. Att man kanske säger så på en retorisk nivå att ja, men tänk nytt och tänk utanför boxen liksom, och nu ska vi jobba inkluderande. Men att om det inte finns förutsättningar att göra det så är det ju väldigt svårt att förverkliga. Då blir det ju nästan som att man får göra det på sin fritid som en hobby utöver. Det kan ju vissa göra och det gör ju många liksom, men det kanske inte skapar de optimala förutsättningarna för att faktiskt kunna jobba systematiskt med det här. Och sen kan det också vara att målgruppen faktiskt är skeptisk till oprövade obekanta lösningar. Det är inte så att alla hurrar över någonting nytt. Ja, men tänk om klädbutikerna skulle avskaffa sina könsuppdelade sektioner. Det kanske inte liksom skulle bli en hit direkt liksom. Och ja, men senast var det väl också det här med något ishockeylag nu som tog tillbaka indianen som sin logga för att det blivit ifrågasättande motstånd när man tog bort det då, av mångfaldsskäl, att ur ett etniskt perspektiv så kanske det inte är optimalt att jobba med kulturell appropriering på det sättet liksom. Så det är inte så att det bara är hurrarop när man väl börjar praktiskt jobba med de här frågorna. Även på teoretiskt plan kan det vara lättare att få dunkar i ryggen. Olika orsaker till det här som jag sett i forskningen, det är ju att det kan finnas, eller det finns stor okunskap om hur pass utbredd ojämlikheten är i vårt samhälle, att man tror att men alla har väl möjlighet och chans och ingen har ju klagat och liksom, vi vet inte att det här har skapat något problem, att man inte ser konsekvenserna. Det kan ju finnas en ovilja att förändra invanda arbetssätt och tankemönster, att man inte orkar eller att man inte tycker att det är värt det. Det kan finnas oenighet om vems behov och perspektiv som ska prioriteras. Här brukar man ju också prata om målkonflikter och perspektivträngsel. Att det inte är självklart att alla kan få det bättre, utan att ibland behöver man prioritera. Och oftast finns det också hierarkier och maktstrukturer i vad det är som prioriteras. Och vems röst är det som hörs i den diskussionen och vem har utslagsröst så att säga. Och likadant här, jag skriver in lite referenser längst ner. Jag är ju ändå forskare, man måste ju visa att det är inte bara jag som har hittat på det här på en höft så att säga, utan att det är ändå ackumulerad forskning från olika håll. Och som avslutning vill jag också tipsa om The Yes Way som har sammanställt verktyg och skapat processer för hur man kan jobba jämställdhet och inkluderande när det gäller innovationsföretagsstöd. Så på thesway.se finns olika praktiska metoder, program och verktyg för det som jag jobbar fram tillsammans med innovationsfrämjare i olika delar av landet. Och det finns även en systersida som heter The Joint Way som samlar då verktyg just för att stötta sociala innovatörer. Men här, i och med att det är internationella kvinnodagen, så vill jag särskilt lyfta fram då thesway som fokuserar just på jämställdhet. Så med det sagt, så är ni nyfikna på att läsa mer så finns det mer information och inspiration på den här sidan på LTU/innovationsforskning. Ska vi ta oss an lite Q&A och lite chattfrågor och sånt. Och skriv mer i chatten och Q&A ni som har, om ni har hunnit få igång tankebanorna nu. Jag var tvungen att försöka få ljudet här i rummet. Tar det för lite tid. Stort tack Malin, det är jättespännande och jag hoppas att det har väckt lite nya tankar hos er som har lyssnat. Om ni är här i rummet vill ställa frågor så får ni absolut göra det. Vi börjar med de två som har kommit i
på Q&A. Sofia undrar över relationen experter och icke-experters roll i innovation och hur man kan bryta ner hierarkier. Har du några tankar runt det, Malin? Jo, men absolut. Och det, jag var ju inne på det. Till exempel på det här första exemplet med Her City, att jag menar, involvera unga kvinnor som bara bor och verkar i staden, det är ju verkligen, måste jag säga, att utmana den här synen på att vi behöver professionella stadsutvecklare, vilket vi såklart också behöver, men att man behöver ta in fler perspektiv kring det här. Och just den här, jag undrar över relationen, hur man kan bryta ner det, det är ju en jättestor fråga såklart, så jag kan ju inte ge ett heltäckande svar. Men där tänker jag att det har ju ändå kommit flera initiativ på den fronten precis där, att överhuvudtaget tänka att man ska involvera målgruppen och att involvera dem tidigt i processen. Inte att, ja, här får de tycka till lite på slutet när allt är klart, liksom, vad tycker ni om det här, man kanske kan ändra någon detalj, utan att faktiskt de ska få med och formulera själva problemet. Och det märker vi även i forskning i stort, att apropå hur man kan skapa också innovation ur forskning, oavsett om det är teknisk eller mer humsam forskning, att faktiskt ta med användarnas eller liksom de berörda gruppernas perspektiv redan från start, så att inte det kommer bara en extra pålägg. Absolut. Sen har vi en fråga från Matteo som undrar om du kan problematisera kring hinder med de mer marknadsekonomiska processerna som kanske utgör hinder för komplex innovation och behovet av att renodla kund för att kunna bygga affär eller hitta en part som äger problemet. Men, en bred fråga, men... Jo, men absolut. Och jag ser lite grann vart den kommer ifrån. Och vi har ju den här bilden som jag visar på det historiska perspektivet på innovation. Att de flesta av våra stödsystem, modeller, även kunskaper, finansieringssätt är ju byggt på den här synen på innovation som etablerades från 50-talet framåt, där det är kopplat till teknik och industri. Så att när det kommer då, som Matteo är inne på, med de här komplexa samhällsutmaningar som inte ägs av en enskild aktör, som inte har enkla lösningar och sånt. Det har vi sett att både finansieringssystemet, rådgivningssystemet har ju stått och famlat en del. Men man har ju börjat jobba med det på olika sätt. Det har ju ändå skett ett helt ganska ambitiöst arbete med det. Just det här med det kommersiella som du är inne på, Matteo, är ju en aspekt i det. Att särskilt innovations- och företagsfrämjande systemet har ju ofta krav på sig att det här ska leda till kommersiella aktiebolag. Det här ska bli liksom en kommersiell affärsidé, och man har ju jobbat mycket med det även då mot så kallade sociala entreprenörer, att hur ska de få mer affär i sina pengar. Och till syvende och sist handlar det om att hur ska vi kunna förverkliga nya lösningar som faktiskt håller på sikt oavsett. Det behöver inte nödvändigtvis vara en vinstdrivande form. Det kan vara en vinstdrivande form, men det kan ju också vara i en ideell form, men du måste ju ändå ha en affärsmodell som går runt. Inget är ju gratis, hur ideellt den är, så att säga. Så det är ju det att skapa, så att säga, mer affärsmodeller som passar för mer då komplexa utmaningar. Och det här med att det inte finns bara en part som äger problemet, där man ju börjar jobba med det här som kallas för social impact bonds. Man har börjat jobba med idéburet offentligt partnerskap där man då går samman olika aktörer och olika kan investera på olika sätt beroende på vad man har för roll i samhället. Så det är väl ett väldigt kort svar på en väldigt omfattande fråga. Gloria Karin har frågat hur det går att ta tillvara på motstånd mot social innovation. Har du några exempel på det, Malin? Ja, men absolut. Det är väl både och. Alltså, jag tänker innovationsprocesser har ju motstånd inbyggt i sig. Att man ska försöka förändra någonting, och man vet ju inte i förväg vare sig hur problemet riktigt ser ut eller hur lösningarna kan te sig. Så att motstånd kommer som per automatik, både i form av polemik, att det kan finnas olika uppfattningar om vad som är problemets orsak och hur det bäst ska lösas. Men också att det kan såklart uppfattas som vad ska jag säga, bromsklossar, att det här regelverket gör att vi inte kan förverkliga det här. Det liksom, ja, men vi har ju haft mycket med det här med, när det kommer med såna här med Uber och andra saker som var någon sorts innovativt ur ett socialt perspektiv, men som mycket legala och andra utmaningar kring det. Men ett kort svar på din fråga, Gloria Karin, är ju att motstånd kan ju tillvaratas just för att det ger ledtrådar om
dels vad det är man försöker utmana, att man börjar förstå mer av att, ja, men vad är egentligen den här nytänkande lösningen utmanar, beroende på vilket motstånd det möter. Men också att tillvarata motståndet som en drivkraft och säga att okej, okay, om det är det här som är det motstånd som kommer upp spontant, då är det ju det vi behöver jobba oss förbi på olika sätt för att få det här att få någon sorts långsiktig lösning. Och jag ser Gloria har också lagt in spännande länk här också. Ja, precis. Så vi kan skicka den i chatten. Det var ett tips om en avhandling på ämnet. Sen hade Jenny en fråga kring hur innovationssystemet, så det här stödsystemet som jag bland annat innovation är en del av. Hur behöver vi ändras för att bli mer inkluderande? Har du några tankar där från utsidan? Jo, men jag tror egentligen det är väl den här bilden som jag visade, de här olika rutorna, det här med strukturer, symboler, relationer, identiteter, att man måste jobba på alla de fronterna. För ofta är det så att man kanske jobbar med en del, man kanske jobbar med kommunikationen. Ja, men vilka ord använder vi eller vilka bilder använder vi i vår kommunikation? Men att man inte har jobbat med de interna, ja, men hur bedömer vi olika innovationer, olika idéer som kommer till oss, olika innovatörer, hur ser de? Så att man jobbar både internt och externt kan ju vara en. Men också hur ser strukturerna ut hemma hos oss? Vilka är det som möter nya innovatörer vad gäller ålder, kön, utbildningsbakgrund? Det klassiska är ju att den klassiska, vad ska man säga, bilden av en rådgivare är ju en man i sina bästa medelåldersår som har någon sorts industribakgrund själv, som har startat kanske mer teknikfokuserade företag. Och de behövs ju också såklart, det är ju jätteviktig erfarenhet, men att man behöver lite mer mångfald av bakgrund. Jag vet inte om det var tillräckligt konkreta idéer igen, men jag hoppas att det var något sånt kanske. Och där uppmuntrar vi ju alla som nyttjar systemet och tipsa oss som jobbar här. Vi jobbar ju också med verksamhetsutveckling. Där det här seminariet är ett sätt att just lyfta frågan till hur vi kan jobba mer. Nu ska vi se, vi hade en Q&A kvar och sen fanns det en fråga. Nej, men det kan inte vara det. Då fanns det en fråga i chatten om hur Vinnova ser på begreppet innovation kopplas till det du har tagit upp, Malin. Och där behöver inte du stå till svar för Vinnova, men om du har någon input från det hållet och från, nu ska vi se här, är det allmänt känt att se på innovation på det här sättet eller kan krav formuleras olika inom olika myndigheter? Och man kan ju se, ja, nej, men jag ser också vars, det är bra att man har jobbat så länge där, man ser ungefär var frågorna kommer ifrån, liksom vilket håll, vad som är bakgrunden till frågorna. Och den här frågan handlar just om, är det så att olika aktörer, till exempel Vinnova, så ser olika på vad innovation betyder? Och det skulle jag säga, så är det ju fortfarande. Det sker ju fortfarande förhandling i det här steget mellan det här 50-talssynen på innovation med teknik och industri till steget idag då, det här med att det ska möta samhällsutmaningar på nytänkande sätt. Och där kan man ju säga att Vinnova i sig förkroppsligar och synliggör den paradoxen. För att Vinnova har ju retoriskt sett väldigt gott nu mot samhällsutmaningar. Att de ska egentligen bidra till innovation för hållbar utveckling. Det är det de ska göra liksom. Och i bred bemärkelse både social, miljömässig och ekonomisk hållbarhet. Men om man tittar på hur deras pengar fördelas så skulle jag väl säga att det fortfarande är väldigt mycket till teknisk och industriell innovation. Och även om de har haft särskilda satsningar på social innovation, de har haft det med utmaningsdriven innovation och liknande. Så att, det behöver man titta närmare på. Och sen finns det ju då vissa myndigheter som fortfarande kör på ett väldigt smalt spår att innovation det är teknisk nytänkande som har kommersialiserats. Och så har vi andra myndigheter även andra jag menar, tänkte, även på universitet och akademi har ju de olika synsätten att även om man har börjat förstå att det handlar om att lösa samhällsutmaningar på nya sätt så är fortfarande verktygen väldigt präglade av det här med patent och kommersialisering och aktiebolag. Bra, stort tack Malin. Vi får ta och runda av där. Det finns några frågor till i chatten så om du har möjlighet att hänga kvar och kanske svara på dem i skrift så får du jättegärna göra det. Vi här ska gå över till vårt panelsamtal så panelen får jättegärna komma fram och sätta sig. Och så lämnar jag över till vår moderator Mattias Martinsson
ställföreträdande vicerektor för vetenskapsområdet, humaniora och samhällsvetenskap. Varmt välkomna och över till Mattias. Det är frisittning, absolut. Ja, Mattias Martinsson heter jag och frågan som vi samlas för idag är: vem formar framtiden? Vi pratar om inkludering och hållbarhet och kritik, och det är ju sånt som vi värderar högt. Men ska man vara lite allvarlig en sån här dag, så tycks också svaret på den här frågan, det större svaret, vara att situationen inte är särskilt upplyftande. De krafter som idag de facto formar framtiden känns mest destruktiva och hotfulla. Vi kommer ut ur en lång pandemi med många jobbiga erfarenheter som utan tvekan kommer att forma framtiden. Kanske på gott i många fall, men det vi gick igenom var förfärligt, och vi är också rädda för att få gå igenom såna här saker igen. Klimathotet hänger över oss hela tiden, och det är ju inte precis upplyftande, de här nya rapporterna vi får från klimatpanelerna precis nu. Vi har också sett en enorm negativ politisk utveckling i antidemokratisk riktning det senaste decenniet, där USA med Donald Trump har banat vägen för ett framtidsscenario i den demokratiska världen som är helt oöverskådligt i sin hotfullhet. Och nu senast då Vladimir Putins hänsynslöst diktatoriska politik i syfte att erövra och behärska, enormt skadliga konsekvenser, och framförallt för Ukraina såklart, men också för hela den globala gemenskapen som vi är så beroende av idag. Inte minst vi som jobbar inom kunskapsbranschen. Så framtiden formas kanske framförallt idag av de här krafterna, hur illa den låter. Och då kan man ju fråga sig, vad kommer vi då i akademin in i det här? Kan vi vara med och forma om den här dystra bilden och hitta ljuspunkter i den? Eller vad är vår roll? Som kollegialt vald ledare inom humaniora och samhällsvetenskap företräder jag UUs verksamhet både utifrån min erfarenhet som lärare och forskare och min erfarenhet som från tidigare ledningsuppdrag. Och som lärare och forskare så har jag förstås i hög grad arbetat med samhällskritiska perspektiv och teoribildning som man gör inom humaniora och samhällsvetenskap. Och utifrån sådana perspektiv så har man länge kunnat ana egentligen många av de här problematiska tendenserna som vi ser idag. Teknikutvecklingen är inte oskyldig, den har inte heller någonsin uppfattats som oskyldig. Demokratifrågorna riskerar att halka efter i de kortsiktiga vinstintressernas tid. Och den politiska styrningen är inte helt rationell, det är sånt vi vet. För att kunna forma framtiden som universitet så måste vi inse att integritet i demokratifrågor, frågor om kollegialitet och forskningsfrihet är och förblir fundamentala. Och det är utifrån de här värdena, menar jag, vi kan ju diskutera det, men jag menar att vi måste närma oss även sådana saker som samverkan med omgivande samhället, innovation, nyttiggörande av forskningen från de värdena, och där olika skarpa intressen möts på ett sätt som forskare är ovana vid, så behöver vi kunna gå tillbaka till de här sakerna som vi känner till som någonting viktigt. Forskningens frihet, inte minst. Men utifrån min erfarenhet då, som akademisk ledare, är jag också medveten om att det finns en tröghet i vår organisation inom universitetet. Som vid sidan av en viss befogad skepsis också bygger på bekvämlighet, okunskap och brist på fantasi egentligen kring innovation och nyttgörande kan vara. Jag tänkte att Malin pratade om var lite det här, saknar ibland fantasi. Vad kan innovation och nyttgörande av forskning betyda för vår framtida utveckling? Det är ju frågan. Vi i verksamheten måste totalt sett bli bättre på att tänka kreativt kring hur vår forskning når ut och hur vi på den vägen kan vara en del i ett positivare formande av framtiden, hur mörkt den ser ut idag. Och i den här uppryckningen så bör vi just plocka upp de här värdena som vi menar är mest betydelsefulla, och inte i första hand oss med kanske i kortsiktiga projekt och toppstyrda initiativ, utan medverka i långsiktiga processer som bygger kompetens och som gör att det blir naturligare att spela en kritisk konstruktiv roll i samverkan med andra aktörer för en bättre framtid. Där vi ifrågasätter invanda saker och ser nya lösningar. Så nu fortsätter den här eftermiddagen om inkluderande innovation. Så välkomnar vi tre forskare från Uppsala universitet som representerar de tre vetenskapsområdena.
Det är Sara Mangsbo i mitten, det är Ida-Maria Sintorn till vänster här och det är Nazar Akrami till höger. Och Nazar, du är från Humsa, Sara, du är från Medfar och Ida-Maria är från Tecknat. Och jag tänker att vi skulle, jag sätter mig här nu, jag tänkte att vi skulle börja i det här stora då som jag nu har lite pompöst kanske pratat om, men jag tänkte att det var viktigt att göra det en sån här tid när det är kris i världen. Och då frågar jag mig, hur ser ni på den akademiska forskningens möjlighet att bidra till framtidens lösningar utifrån, ni behöver inte förhålla er till det här stora, men hur ser ni på möjligheten att överhuvudtaget bidra till framtidens, det bättre samhället och framtidens lösningar? Jag vill att ni bara kan reflektera lite över den. Vill du börja i det? Jag kan göra. Jag kommer från Tecknat, från IT-institutionen, och jag har hela min karriär i princip valt att jobba deltid i industrin och deltid i akademin. Just därför att jag tror på nya sätt att man måste försöka överbrygga skillnader för att tillsammans kunna forma framtiden. Så att absolut så tror jag ju såklart som forskare och akademiker då att det vi gör måste komma samhället till nytta. Och sen är det inte jättelätt att hitta dit och det är ju något jag kämpar med och jag tror många med mig. Men det är dit alla vill skulle jag vilja säga. Kan du ge något exempel på vad du har sysslat med i den här sammanhanget? Ja, jag är en bildanalytiker så att jag tittar på bilder, höll jag på att säga. Det gör jag inte alls utan jag försöker bygga system som automatiskt analyserar bilder och utvinner information och mitt fokusområde är då för att kunna effektivare och snabbare testa fram nya läkemedel men också kvalitetskontrollera läkemedel och diagnostisera sjukdomar och så vidare. Och där tycker jag att vi är innovatörer allihopa. Vi utvecklar nya metoder för att analysera mot olika tillämpningar. Men det betyder ju absolut inte att det vi gör direkt kommer ut och blir någon fantastisk nytta, utan det är jättesvårt. Man kan bygga som akademiker jättebra, men att få det nästa steg, där fastnar mycket. Ja, jag är ju immunolog och jobbar med hur vi kan utveckla nya immunterapier för att behandla cancer. Och det har varit väldigt givande att få jobba mellan akademi och industri. Och jag tycker att man har en möjlighet att göra det i Sverige och att vi har en fantastisk möjlighet att få vara mellan akademi och industri. Det som jag upplevde när jag fick ta del av industrin är att det finns en enorm kompetens och att vi i akademin kanske måste våga ta steget ut oftare och lära oss av den kompetensen. Lika mycket som vi tror att vi är lärarna så måste vi vara eleverna. Och det tycker jag har varit det viktigaste för min del, att jag lär mig hela tiden av industrin. Men sen så tycker jag också att möjligheten för innovationer uppstår ju när du vågar lyssna på den som patient eller den som möjligtvis ska dra nytta av den här innovationen. Så den idén om innovation som jag har från början är oftast inte den innovationen som blir slutanvändningen. Så det är också igen att våga vara elev, känner jag, i varenda innovation för att förstå vad den ska bidra till. Och då i den ödmjukheten så tror jag att man kan göra jättemycket. Jo, jag är psykolog i grunden och jag har forskat och under en längre period så att säga forskat inom personlighet och social psykologi. Och jag är fostrad inom HUMSAM så jag och har hela tiden tänkt fram tills några år tillbaka, faktiskt 2 år, 3 år ungefär. Att det vi gör i akademin och det man gör i affärslivet eller i den riktiga världen, det är olika saker, tyvärr. Men jag vaknade till, kan jag säga, utifrån, det var en kollega från IT-institutionen som mejlade mig och då förstod jag att nej, men det är faktiskt en värld och inte 2 världar. Och sen dess har jag tänkt hela tiden, det mesta jag gör sen den dagens fråga, vad gör det här för nytta? Och
hur kan vanliga människor använda det här till vardags för att liksom skapa i alla fall små steg mot en bättre värld eller en bättre situation för sig själva och så. Och det tog ju tid att bryta det här motståndet, men nu när jag har kommit dit så ser jag faktiskt att det är många innovationer som jag definitivt kallar för innovationer, för att det är metodutveckling, det finns både tekniska och andra typer av lösningar som man har gjort inom psykologin som inte har kommit ut för att ungefär så här projektet är slut eller nu har vi ingen finansiering längre. Det är vanliga frågor vi har liksom som forskare som gör att vi går vidare så att säga, till nästa projekt, nästa sak och så vidare. Så nu jag tänker hela tiden att ungefär vad är det som, hur tillämpar vi det här och vad finns det för tillämpningar i vardagen? Och det är därför jag har kommit hit med till exempel det senaste som jag jobbat med, det att upptäcka våldsrisk eller att upptäcka suicidtankar och så vidare. Så att det liksom konkretiserar tidigare forskning till och applicerar det på konkreta sociala problem som förhoppningsvis hjälper människor i vardagen. Ser ni på att det skulle finnas någon skillnad så att säga mellan vetenskapsområdena när det gäller hur man håller sig till de här frågorna, hur man liksom tar saker från forskning till tillämpning? Jag menar, det finns ju i den tekniska vetenskapen är det lättare kanske att se framför sig olika affärsidéer och det kan vara varierat. Vad har ni för liksom syn på, har vi samma ansvar som forskare hela tiden eller har vi olika utgångspunkter? Vad säger du, Sara? Jag tror att man har olika utgångspunkter, kanske också lite styrt av vilket kapital man behöver för att ta någonting vidare. Och det kommer ju påverka, det externa trycket kommer ju påverka möjligheterna. Jag är ju i en ganska traditionell värld med farma och medtech-utveckling, alltså läkemedelsutveckling och medicinsk-tekniska produkter. Och den följer ju en viss process som är liksom påverkad av regulatoriska ramverk som vi måste förhålla oss till och kostar jättemycket pengar. Och då är vi formade av både det regulatoriska ramverket men också av de som vill satsa pengarna. Och där sitter ju pengarna hos män. Och det kapitalet kommer ju loss då på ett sätt som gör att jag kanske behöver forma mig i sättet jag hanterar det på. Och det kanske är den största flaskhalsen för att komma in i mitt system. Men innovationstänket finns ju hela tiden och kapitalet finns. Men hur vi som innovatörer måste agera för att få tillgång till det är nog lite begränsande. Men vi har alla möjligheter, tror jag. Eller är det problematiska anpassningar man måste göra då? Jag tycker kanske att problemet ligger väl egentligen hos den som satsar pengarna, för att man får ju inte tillgång till hela potentialen av innovationer. Men det blir ju problematiskt för innovatörerna också eftersom de inte får pengarna, kanske för att de inte pratar samma språk som den som investerar. Och att man måste lära sig att kommunicera på ett visst sätt. Och här tror jag ändå liksom att, i varje fall vad jag ser, så har man ju en väldigt inkluderande hantering på innovation. Och också möter forskarna med kunskap från flera olika fält. Det tror jag är positivt. Och sen så kanske man måste utbilda investerarna på sikt också att hantera det med samma kunskapslyft kring hur vi ska bli mer inkluderande för att ta tillvara på alla innovationer. Men det är väl bara en stor potential, tror jag, för de som sitter på pengarna. Men sen måste vi få ut pengar till fler och ha en bredare syn på det. Och det var väldigt inspirerande att lyssna på Malin. Maria, har du någonting att säga? Ja, jag tänkte också när jag lyssnade på Malin så kände jag mig som den här medelålders tekniska mannen. För att på något vis, det är ju det jag är uppvuxen och formad av, även om jag tycker att jag är
kanske medelålders, men i alla fall ingen man. Men det är ju liksom det man har med sig. Jag är ju ingenjör och vill bygga lösningar. Och då är man ju innovatör per automatik, men på något vis. Men samtidigt att få ut det är ju liksom... det är jättesvårt. Jag tror att det finns hur mycket som helst att bygga vidare på. Men det är inte så lätt att nå ut. Och det jag känner också är, hur mycket ska jag själv behöva kunna? Liksom? Jag är expert på mitt område. Jag kan det jättebra, jag kan se möjligheter. Och jag vet och jag samarbetar. Och det tror jag de flesta försöker göra. Men det är så mycket runt omkring. Alltså det är inte jättelätt att ta sina idéer eller det man innovationer vidare. Vare sig presentera för... de som sitter på kapitalet, det är ju en del, men då måste du ju redan ha byggt in alla andra delar och bara ta det steget. Så jag tror att om man kunde jobba lite mer på att få lite längre från den akademiska sidan, så skulle det liksom kunna bli mycket mer. För jag tror att mycket fastnar på att man känner, men nu har jag visat att det här går, nu har jag publicerat det här på det här lilla testet. Nu går jag vidare till nästa grej, så kommer någon annan att ta vid. Men det finns ingen annan som förstår och tar vid. Så det stannar där. Och det är det farliga. Det är det svåra och den stora utmaningen, tycker jag, från min traditionellt tekniska sida. Det ni tycks peka lite mot, tänker jag, är att samverkan kanske måste gå hand i hand med de här innovationen på ett sådant sätt att man... inte själv ansvarig för att leverera någonting som ska bli en lösning, utan att man måste ha med sig en samverkan med omgivande samhället, om de så är finansiärer eller om de är regelverksmakare eller vad det kan vara. Men att, eller hur ser du på det? För att jag tänker det du säger, jag tänker det låter som samverkan skulle kunna hjälpa till att få ögonen för en del saker. Ja, alltså jag tror man måste vara öppen för samverkan, men också vara öppen för att bjuda in de där personerna som kompletterar en själv i det där, så att man känner att okej, jag kan det här, jag är trygg med det, men jag är också väldigt öppen för att lyssna på personer runt om mig som har en annan kompetens och se till att man jobbar ihop i det där teamet som man lyckas bygga. Och då krävs det ett ganska stort nätverk för att hitta de där individerna. Och det är väl bara tiden som gör att man bygger sitt nätverk och att man vågar ganska tidigt gå utanför akademibubblan för att bygga den där embryot till nätverk. Så fort det har kommit och du börjar få de där personerna utanför akademin kring dig, då kommer du få den där stöttningen du behöver, så att du kan lyfta dig ett steg längre ihop med innovationen, givetvis ihop med andra men inte själv. Det tror jag är jätteviktigt. Mm. Hur har du samverkat i relation till din innovation och liksom företagsbyggande kring det? Jag skulle säga så här, för mig, min erfarenhet säger ungefär så här, att både innovationen i sig är ett resultat av samverkan, men också implementeringen av, givetvis viktigt för implementeringen, för där behövs det ännu fler kompetenser som handlar om någonting annat, så att säga, lite bortom det vi konkret liksom gör i jobbar med i innovationsfrågan. Så, och det tror jag, att det här är lite en långsam fråga i den växeln att liksom, där behövs flera kompetenser för att kunna komma fram till en innovation. Det är kanske lättare inom medicin att det, är, liksom, att det sker inom en grupp som har jobbat tillsammans inom samma fråga och kommer fram till innovation som går att applicera och alltså förverkliga. Jag tror att det är lite svårare inom ensam eller liknande ämnen att komma fram hela vägen. Dels behöver du samverkan för att få innovationen i sig och bli en innovation, men också för att implementera det. Jag fortsätter med dig då. Jag antar att det här också, bakom det här ligger också frågan om, får du stöd från universitetet, tycker du, i din institution? Alltså, vilket motstånd finns det mot sådana här saker som du tänker, och vilka rädslor finns det i? Jag tror att nu låter det här ingen bra positiv bild liksom, av hela processen, men ja, slutupplevelsen är bra och jag uppmuntrar alla att liksom gå den vägen.
Men jag tror att ja, det finns flera utmaningar. Den första utmaningen jag mötte, det var ju mig själv, synen på hur jag är själv. Och sen synen på hur andra ser på en psykolog kommandes med Manchester Inns och säger att ja, men jag har en uppfinning. Det är liksom ingen, det är inget hjul som rullar snabbare, ingen medicin som får dig hålla, bli liksom, ha mindre huvudvärk, utan det är liksom, ja, du kommer att känna dig bättre ungefär, eller jag kommer att upptäcka det här. Det är inga saker som syns på samma sätt. Och så först hade jag mitt eget problem att säga, är jag innovatör eller är jag, har jag uppfunnit någonting eller har jag gjort någonting? Och är det här en affärssak och ska jag blanda in mig i affären? Det är det första. Det andra hur jag möttes. Men jag måste säga så här, för nu arrangeras det här av Uppsala universitets innovation. Ja, där var tröskeln väldigt låg. Jag kände att jag har kunnat prata, gått och kunnat prata och bli liksom öppet bemötat. Ja, men okej, nu vi sitter här och lyssnar. Och det har gjort att jag har tänkt, okej, men nu satt de och lyssnade i alla fall. Så det måste ju vara någonting. Och så och det har gått, det har rullat vidare. Så det finns, jag tycker att man kan göra trösklarna ännu lägre. Framförallt för samverkanfrågan. Att man kan försöka ta bort trösklar. Men som sagt, det finns utmaningar på flera plan, personligt och andra, och hur den här samverkan ska se ut. Ja. Ida Maria, du som du själv betecknar dig som lite teknokrat sådär, och hur ser du på det? Har du ändå mött motstånd internt liksom, från folk som är misstänksamma även om det? Nej, men det du beskriver, det känner jag också igen, och det kokar ju ner till lite grann. När är det en innovation eller när är man en innovatör? Jag vet inte. Jag har ju ändå varit med och startat ett företag där vi har kommit med ny teknologi och utmanat stora jättar. Och det har ju gått bra. Och jag känner i min forskning här också, så är vi också innovatörer allihopa. Och jag tycker absolut inte att jag kan hitta någon motstånd strukturellt sett. Jag tycker att vi på IT-institutionen faktiskt jättemycket stöd att man verkligen vill få det att funka. Men dels så tror jag att det är en, om man ska hårdra det lite, så att om jag då säger att jag är en IT-person, även om jag kanske är mer tillämpad än många andra, men det finns väldigt många som är också. Men om man generaliserar det lite grann, man kanske inte är jättemycket entreprenör. Ganska många är ganska nöjda med att göra sitt, och det andra är svårt liksom. Så att det här med att hitta någon annan och bygga vidare på, eller ens att tänka, hur ska jag göra om jag ska ta det här vidare? Hur ska jag göra det? Vi sitter med sådana problem också. Vi har idéer som kanske går att göra någonting åt, men någon måste ju göra det också. Det hjälper inte att vi sitter där som en grupp när alla hellre vill fortsätta med en annan forskningsfråga. Då blir det liksom inget av det. Vi kan väl fördjupa den där lite grann kring då det här som vi har pratat om idag med inkluderande och normkritiska sidor. Hur är det? Vad säger du, Sara? Har innovationsdiskussionen på något sätt, stämmer det som Malin säger att den har varit liksom blind för sådana här frågor som inkludering och att liksom lösningar och framtida problem inte liksom får fullt potential därför att de inte har tänkt tillräckligt långt när det gäller människor och olika, att vi har olika behov, att det finns många liksom regler och normer som vi faktiskt har för givna men som kanske vi borde bryta med oss. Ja, alltså det beror lite på vilken ingångsvinkel. Malin tog ju upp både liksom att titta på hjälpen som innovatören och entreprenören kan få, men också kanske slutinnovationen och vad den ska bidra med till vilken grupp i samhället och vad normen är för det. Och jag tror, upplever i varje fall, att både farmaceutiska professionen och medteknikdelen utvecklas ju för att stötta innovationer som ska kunna komma även personer med sällsynta sjukdomar till gagn, och att det finns incitamentstrukturer för det. Sen så är det en så lång process att ta fram en medicin för en ovanlig sjukdom att det tar tid att få genomslag, men det känns som att det finns incitamentstrukturer.
Men sen, jag kommer tillbaka till kapitalet igen. Om 1% av kapitalet till exempel då sitter hos kvinnor och de som investerar inte har en bredare syn på vad som behövs och vilka innovationer som de vill se, då har vi ett problem ändå. Har vi det då? Ja, det tycker jag. Hur ser det ut lite mer konkret? Men jag tror att man måste våga även hos dem titta utanför boxen. Om jag kallar mig själv entreprenör och jag försöker se visionen av vad jag vill åstadkomma. Och jag tror att de också måste göra det, de som investerar. Och då måste ju också fler bli investerare. Och då måste vi uppmuntra en heterogen massa att börja investera tidigt, tror jag. Och hitta format för det, där man skapar konsortier för investeringar som utmanar den kanske väldigt homogena strukturen som finns idag. Och jag tror vi är på väg dit, och det finns satsningar i Stockholm på det också, tycker jag mig se. Men vi måste ha ännu mer sådana satsningar där kapitalet kanske, som pratar idag, får styra. Vad säger du, Sara? Är vi i händerna liksom på kapital i de här sakerna och på det sättet att vi måste vänta in förändringar där, eller har vi någon möjlighet att sätta hårt mot hårt för att trycka på? Vad säger du? Alltså, det är klart att vi är i händerna på någon som har också, det är liksom en kompetens eller någon form av liksom del av det här hela för att det ska bli liksom verklighet. Men det är kanske någonstans också så att, ja men vi forskare tänker så att nej men jag vill ha kontroll över det här, det ska vara det bästa som möjliga och så. Och sen är vi liksom kritiska till ganska mycket. Forskarrollen är att man är kritisk och kan ta stryk vad gäller kritik. Är vi liksom lite mer öppna så och kan tänka oss att okej, det kanske inte blir perfekt om jag lyssnar på den här mannen här. Men det kommer att bli verklighet och sen kanske det blir bättre sen. Ja, men så rullade den första Volvon säkert. Det var inte dagens Volvo. Så vi måste kunna liksom kompromissa lite. Det är ungefär det jag menar. Att gör vi det så tror jag att vi kommer inte att vara så kritiska mot den här gruppen som jag till exempel ska träffa imorgon, som ska sitta och förhöra mig om. Liksom, ungefär går ni i vinst, så vi kanske går, vi kanske inte går. Så vi måste kunna liksom, tänka att det är okej att inte ha liksom 100% svar eller 100% koll, och att vi kan förlita oss på deras kompetens och på deras kapital, att det kommer att ta oss till ett ställe där det kommer att bli bättre. Alltså, vi liksom sänker tröskeln för hur mycket vi kan ta stegen framåt, lite så. Jag vet inte om det är riktigt svar på frågan, men det är... Jag förstår det. Ja. Du kan vilja kommentera. Ja, alltså, jag tycker absolut att det ska vara inlyssnande. Men jag tror att det måste vara en dialog mellan. Och sen så tror jag också att om för många med samma homogena bakgrund sitter där, då kanske man inte får fram den sanna potentialen av innovationen och den sanna marknadspotentialen. Och då har ju kanske fel frågeställs och fel strategi lagts upp. Och det är det jag menar, att jag tänker att potentialen kanske är större än vad vi låter den vara av innovationer idag. Det får inte vattnas ur liksom, på något sätt på vägen. Jag tänker, jag kan stanna lite i den här frågan och tänker så här, att om jag kastar ut den först i Maria, liksom hur vad skulle man kunna erbjuda, ja, när man sitter i sån här förhandling och kanske när går det in vinst och så vidare, när man liksom frågar om pengar. Men när kan man erbjuda något mer än bara det som handlar om vinst i en snäv mening? Finns det en möjlighet att vidga perspektivet på det här och sätta in det i ett sammanhang som ju liksom handlar om att förbättra på andra sätt? Vad säger du om det? Jag skulle säga, utifrån det företaget jag har jobbat på, eller fortfarande jobbar på, Vilnova, så det är klart att kapital styr väldigt mycket, men det finns också väldigt många människor som också vill göra bättre. Många av dem som har kapital har också fått det utifrån egna idéer som de har dragit in massor med pengar på. De vill också göra bättre och göra gott. Så att det finns ganska mycket kapital
där det inte bara syftet, de går inte in bara för att de vill ha ett datum när de ska få tillbaka med så här mycket vinst, utan de går in därför att de tror på förändringen och de tror på det man gör i ett större perspektiv, och det kan vara ett större både monetärt perspektiv men absolut också att förbättra samhället. Så att det finns ju alla sorter, men hur man vänder och vrider på det så går det åt mycket pengar och det går åt mycket kunskap från andra bitar. Det är helt andra erfarenheter än i alla fall jag har som akademisk forskare. Så det finns en spänning så att säga ändå, menar, det finns någonting som står på spel här i den här relationen. Eller hur ser du på det? Eller är det en nödvändig risk man måste ta? Eller? Men allt är väl risk. Har man valt att gå på det man tror på så måste man ju tro på det. Annars så tror jag att man säger upp från start faktiskt. Om man själv inte tror på det man håller på med, då kommer det vara svårt att hitta andra som gör det. Precis. Man kan ju tro på olika saker, men du kan ju tro på att fortsätta strängt inom akademin och göra nya projekt eller tro på att gå ut och göra det här. Det är ett val ändå som man kanske måste göra. Ja, eller också inte då, som jag har valt att inte göra det valet. Eller mitt val har ju varit att jag inte vill välja, därför jag tror på det som en framtida ganska viktig struktur för att förbättra innovationsklimatet och för att få ut mer av den akademiska forskningen i samhället. Det är inte jättelätt, men jag tror att ju tätare brygger man bygger mellan alla olika små pölar, om det är jämställdhet eller olika aktörer eller vad det än är, så tror jag att det är en viktig länk. Tiden rullar på ganska fort, men så jag tänkte att vi skulle närma oss en övergripande fråga här som handlar om samverkan mellan ämnesområden, hur ni ser på innovations och såna här saker som ni håller på med, om det skulle kunna väsentligt utveckla också i kvaliteten genom att man samverkar mellan vetenskapsområden, mellan till exempel HUMSAM som kanske inte alltid lägger det här jättetydliga liksom, resultatet som kan bli till en produkt, men som, hur ser ni på den här, vi pratar ju ofta om den här behovet att prata, men hur ser du Sara på liksom möjligheten att jobba över områdesgränserna? Nej, men jag tror att den finns i alla områden och jag tror att det är det man måste göra. För att det ska bli en innovation även i medfarm-biten så måste vi jobba över gränserna hela tiden. Det är så högspecialiserat det man gör. Och man kan bidra med en pusselbit och sen bidra någon annan med en pusselbit. Och en tredje med en problemställning. Och, alltså, det är ett pussel som man lägger ihop. Man gör det inte ensam. Har du någon erfarenhet av liksom, samma? Ja, alltså, jag har ju startat tre bolag. Och jag skulle säga att Immunid, som är det första bolaget, är liksom erfarenheter och kunskap från både teknik, medicin, läkemedelsutveckling och även det mjuka liksom, patientperspektivet. Vivologica, som är en techlösning, kommer jag med en problemställning. Jag har ingen kunskap om tekniklösningen kring det. Och då är det någon annan som kommer in och löser det. Och Strike Pharma är en skräddarsydd läkemedelsinitiativ med precisionsmedicinsk fokus. Och där kan jag bidra med immunologin och tänket kring det, men behöver också produktionskunskap från en annan individ och medicin och design av kliniska studier från en tredje person och även patientperspektivet genomsyrar det här. Så jag tror att varenda innovation kräver så många olika expertiser hela tiden och kanske i olika tillfällen av resan så kommer man ta in olika personer. Och jag brukar också säga att jag är viktig. Det är många som vill ha med entreprenören med i hela resan. Det blir ju ofta så att man kanske biter sig fast vid entreprenören ibland från bolagets sida för man ser det som en så viktig person. Och det kan jag hålla med om till viss del och jag gillar ju företagsresan så jag tycker det är roligt. Jag brukar också säga att jag ska inte vara den som styr hela vägen därför att det måste utvecklas och folk måste se det från andra håll än vad jag ser som. Annars så kommer det inte bli en produkt alls slut.
Så att det är viktigt liksom att man bygger personer kring entreprenören, tror jag. Du och Sara har ju liksom samverkat, som du säger, med IT inom universitetet. Hur ser du på den andra? Har IT-personerna fått någonting från dig som humaniora samhällsvetenskapsrepresentant som kan liksom ge ringa på vattnet i den änden? Vad tror du? Ja, det tror jag. Det har de sagt i mig också. Så det, jag tror att vi har gett varandra, men samtidigt också så här. Jag har ibland känt så här att jag, för liksom, i forskningsrollen finns det också en tanke om att vi ska göra saker perfekt. Och då menar jag inte att vi ska göra sämre, utan vi måste förlita oss på den andra också, gör också saker perfekt. Alltså det är inte bara jag som tänker så, utan min kollega Lisa, Amendra, alla andra kollegor som är inblandade. De vill inte göra halvdant, utan de vill också göra perfekt. Och då borde jag kunna, jag säger, jag gör mitt jobb, du gör ditt jobb, det här kommer bli jättebra. Och vi kommer att se, liksom, granska slutresultaten förstås och så. Men, så jag, ja, vi har liksom ett utbyte. Jag tror definitivt att jag har fått mycket från dem, de har fått mycket. Men jag har också tänkt att vi litar på varandra. När jag kör, då sitter ni säkert. När ni kör, då vill jag liksom slappna av. Och det är det som ger. Och det är liksom lite grann en forskarroll mot sig här. Jag menar, jag sitter och granskar resultat för mina doktorander. Jag måste räkna om hela tiden och ha koll. Jag måste kunna släppa det någon gång. Och gör jag det, då kommer det att bli bra faktiskt. Då kommer jag att lägga mer tid på det jag behöver göra. Och så, jag tror att det blir i slutändan blir ett bra resultat. Mm. Och då släpper man in andra kompetenser också, för man tänker så här, men precis på samma sätt som min kompetens är liksom ovärderlig här, så är det också för den som kan ekonomi, för den som, och man kan acceptera andras roll i ett större sammanhang. Jag tror att det är nödvändigt för att det ska bli någonting. Tänker jag att vi skulle kasta ut en sista fråga till er här från vänster till höger, som handlar då lite grann om det här som jag började med samhällsutvecklingen och de här större frågorna som visserligen kanske inte är så bekväma att försöka integrera direkt i sin vardag, men just som är nödvändiga på något sätt att förhålla sig till. Då tänker jag, vi har ju klimathotet på den ena sidan som är någon sorts, åtminstone föreställer vi oss kanske i våra fromma förhoppningar att det är tekniska lösningar som ska liksom lösa det här, även om det är klart att det finns många utmaningar, kan man lugnt säga. Och så har vi demokratifrågan på den andra sidan, som är ett lika stort klimathot, fast som är mer på det liksom vår mänskliga samvaro, så att säga, vårt klimat. Och humsam ska ju då vara liksom expertis på det ena, och så ska liksom teknik och sen medicin i mitten, vi har pandemier och så, för att ta en fråga och inkludera även medicinare. Man ska, hur ser ni på de långsiktiga hoten och de här kortmera sakerna som ni är inblandade i, som liksom är hands-on ganska mycket? Vad säger du? Ja, men det knyter an till det du sa, alltså det här samarbetet, och jag tycker att det är jättespännande. Från ITs sida då, så är det jättespännande nya områden. Vad har IT för effekt på samhället och vad kan man använda det till? Och det tycker jag man ser väl rätt så mycket i den här kriget som vi är i. Att det för ju mycket gott med sig också, att det ger ju en kraft till många fler med ny teknik också. Och så jag tror verkligen på att man måste skapa den här forumen där man träffas och möjliggör det här interaktionen. Och Uppsala universitet har ju ett sånt nu, AI for Research, som är väldigt spännande, som ju har bara varit igång ett litet tag, men där det också är häftigt att träffa forskare från olika discipliner och se just vad har man för olika syn på möjligheter med teknik och samhällsutveckling. Så. Mm. Ser du så? Nej, jag tycker också att de här senaste dagarna har blivit rätt tydligt hur sårbart, men också styrkan i IT, och även hur det kanske kan möjliggöra att man kan tillhandahålla mediciner, livsviktiga mediciner,
på olika sätt, men också kanske sårbarheten i de systemen för att tillhandahålla det. Så att jag tänker att det här kommer väl säkert skapa nya innovationer och tänk kring det, även om det föds ur en väldigt hemsk tid just nu. Och sen så tänker jag kring mediciner och vaccinutvecklingen har ju också varit helt fantastisk. Och den utveckling vi har sett under de här åren, pandemin, har ju varit inspirerande att följa, fast också ur någonting hemskt. Men för min del då, som är så involverad i vaccinteknologin, så har det varit en fascination att se hur myndigheter också har ställt om i sitt tänk och tillåtit snabbare handläggningstider och så där, utan att tumma på kvalitet. Nej, jag tänker på den här frågan. Jag tror att vi är i en tid där vi liksom, det är kritiskt, det är problem, det är, som du sa, det är, demokratin är hotad och så. Men samtidigt så tror jag faktiskt hoppfull, och jag tror att vi kommer att kunna ha liksom verktyg för att möta det här. Jag jobbar inom en bransch där vi till exempel, en del av vårt jobb är att se till att att det demokratiska samtalet på nätet är liksom fläckfritt och att det fungerar och löper som ungefär som vi sitter här och pratar med varandra och visar respekt och så. Det ska ju vara så även i, det är inte i den världen, inte i hela världen, alltså även på internet. Och jag tror att vi är snart där vi kan liksom upprätthålla den nivån. Så jag tycker att det, och där har IT bidragit, men vi andra måste också komma med våra kompetenser och säga så här skulle man kunna göra. Jag menar, snart borde också jurister till exempel kasta sig in i det här och vara en del av den här till exempel AI-forskningen och vad betyder det och vad är för till exempel demokratiska samtalet, för de hot som vi möter på, liksom, från nätet på olika sätt och för till exempel falska nyheter, alla möjliga saker som finns där. Men som sagt, jag är hoppfull för att jag har sett att det kan faktiskt gå ganska fort utifrån den lilla erfarenhet jag har. Så. Då slutar vi där helt enkelt i den hoppfulla aktionen, lite mer hoppfullt än där jag började. Så tackar jag er så jättemycket för att ni var med idag. Tack. Lycka till med det ni gör. Mm. Vi som är här. Ni har på riktigt och ni har fått flera applåder även på i digitalt format. Ja, då är det dags att runda av härifrån. Vi tackar Malin Lindberg för en inledande föreläsning. Mattias för modereringen och panelen för en superspännande diskussion. Jag hade jättegärna fortsatt ett tag till. Vi hoppas ju såklart att de här 90 minuterna har väckt nya tankar hos er. Både om kanske vem som är innovatör, vad en innovation är och var framtidens lösningar kan skapas och hur de kan skapas. Och också då, som ni var inne här på slutet, hur en mångfaldig perspektiv kan hjälpa till att göra dem så inkluderande och relevanta som möjligt. Och om vi har någon som har lyssnat som är från Uppsala universitet, det tror jag att vi har, och som känner sig nyfiken på hur man kan börja, hur man kan komma igång med att identifiera vilka innovativa lösningar som ni skapar i forskningen. Så apropå att sänka trösklar in då, så har vi ett lunchseminarium på måndag. Jag tror att det kommer komma en länk i chatten. Yes, tummen upp därifrån. Där vi börjar och introducera ett sätt att identifiera vilka nyskapande lösningar som just du skapar i din forskning. Så, härmed så avslutar vi från Humanistiska teatern och tackar alla för att ni har varit med oss idag. Tack så mycket! Tack.